1. Hallå och välkomna till vår YouTube-kanal. Här ska vi besöka det här skräckhuset, eller vad vi ska kalla det. Så vi ska gå in och titta på det. Så jag vet inte, jag ska samma kom. Kom dig, Liat! Sluta! Vad sa du, Liat? Det var glas och tallrikar framdikat. Fast det var så åsk... Alltså, man sa att det hade stått där typ med rör. Jag får se. Helt död. Ah, fy fan, vad läskigt. Jag vill gå in och gå in och kolla. Ja, inte jag. Vi får fråga, kolla med Inger och dem hur det står till här. Ja. Ja, men jag kollar den nocken där uppe, den är helt sund, den nocken. Vilken nock? Taket, takplattorna. Så här, brädorna där uppe. Ja, och det var ju framdukat och sånt. Ja. Vi kan kanske titta in genom fönstren.
Andreas, jag lovar om du, vi kan visa filmen så bättre om det var helt framgången. Jag får se om att hon skulle äta middag. Jag ska åskan. Åh, så är det på din skugga. Ja, kom. Jag är inte med duschen, jag får en skit. Tack för att ni tittar, vi ses i nästa video. Hejdå. Hashtag.